Hej, idag är det lördagen den 11 maj 2024. Jag har med Håkan Sväng åt Norrtäljehållet idag. Jag säger fel på film 14-17 år. Jag har inte kollat igenom filmen än. Utan jag bara kom på att jag sa något fel och det hade jag gjort. Jag säger att den får 2,23 är 3,6 liter. Men den är 3,7. Det är mellan 3,6 och 3,7. Men avrundat blir 3,7 liter. Ford 2,23. Sexa. Och 2,23, det var ju den som kom först, 1948. Men den hängde med sen. Vidare sen, sen var det ju både, fanns det både mindre och större sexa sen. Men 2,23 är alltså 3,7 liters sexa. Inte 3,6, utan 3,7. Hej då!